Då har vi med oss Harry Skúlason som är aktuell för A-landslaget i Island igen. Hur känns det att vara uttagen nu av Lagerbäck? Det är kul. Det får man en chans till att visa upp sig. Hur var det på senaste lägret du var på? Ni var på Island då? Ja, det var rätt så lugnt. Bara lite taktik och han berättade vad han ville göra. Hur han ville spela anfallsspel, hur han ville försvara sig, vad det är för uppställning han vill ha. Sen hade vi på slutet en intern match som vi spelade. Första halvlek var 45 minuter, sen andra 30 minuter. Flesta av oss har inte börjat med försäsong, så det var rätt så lugnt bara. Apropå försäsong där, hur är det för en kille som får åka iväg på landslaget? Missar lite grann av det här uppbyggnaden tillsammans med laget. Men kommer kanske tillbaka med en helt annan motivation från landslagsuppdraget istället då? Ja, så det blir ju ingen lätt uppdrag egentligen. Det är ju 20 timmars flyg till Japan, så det blir svårt att komma in igen. Men jo, det är kul. Det är en extra push egentligen att man får vara med och köra på. Och sen ska man träffa, jag har inte sett truppen, men sen träffa kompisarna, och så det blir kul. Du tycker inte att du missar någonting med laget, utan det ger jävligt mycket med landslaget helt enkelt? Nej, så jag missar 4 dagar. Det är när jag missar. Så det är massor med Bromma-pojkarna, men det är värt det att få åka till Japan och spela med landslaget.